Är det här en uppgift? Det är en affär som säljer lösgodis. De säljer godiset tillsammans med en ask. De tar en ask och så häller de upp godiset där i. Då får de den totala vikten för godisasken som är samma för alla. Plus att de köper olika mycket godis och därför kostar det olika mycket. Kan man ta reda på vad godiset kostar per kilo? Ja, det kan man göra. Om man jämför två personers skillnad i pris. Vi kan ta exempelvis, vi kan ta Robin och Anna. Om vi tittar på Robin och Anna i tabellen här. Om vi tar skillnaden i vikt här emellan, som är då 2,8. Som var Anna. 2,8 hektogram minus 1,2 hektogram. Så får vi det till 1,6 hektar. Är skillnaden i vikt? Skillnaden i pris är 37,5 minus 13,5 kronor. 37,5 minus 13,5 blir det 24 kronor. Om vi tar skillnad här emellan, eftersom asken väger lika mycket, så kan man bortse från det. Och då blir kilopriset är kronor per kilo, 24 kronor delat på 1,6 hektogram. Och då blir det 15 kronor per hektogram är hektopriset, alltså 150 kronor per kilot. Sen kommer vi till vad väger en tom ask. Om man då utgår från till exempel Robins värde, så ser vi att han har gett, om vi tar Robin då som exempel. Robin, han har gett 13,50 kronor för 1,2 hektogram har han gjort, gett. Och det är ju med en ask. Om man då utgår från det här, vi har hektopriset, så kan vi räkna lite. Om vi tar då 13,50 som var det han hade gett. Så tittar vi på enheten. Om vi tar det delat på hektopriset, 15 kronor per hektogram, så kommer vi få ut vad hans godis har vägt. För att kronorna här försvinner. Och då blir det 13,50 delat på 15. Då blir det 0,9 hektogram. Har han köpt godis för då? Så mycket vägde godiset. Om då godis och ask väger 1,2. Så måste ju asken väga. Den måste ju väga den totala summan som var 1,2 minus själva godisets vikt. Då får vi det till 0,3 hektogram. Så mycket väger en tom ask.